Hej allihopa! Anna, som ni känner igen, och Amanda. Det här är, vad ska jag säga, min assisterande kollega som jobbar på gymmet. Och efter lite bollande fram och tillbaka så har vi bestämt för att köra ett 8-veckors projekt. Vart Amanda ska följa både min träning men också min kost, som jag ska hjälpa henne med. Vi ska alltså köra, eller Amanda ska köra, X-formen första edition. Så hon ska testa på 8 veckor med, ja, min träning helt enkelt. Och du ska få kost justerat då efter dina förutsättningar, men också för att verkligen kunna maxa prestation och få bra resultat tillsammans med den här träningen. Och jag vill börja med att säga att Amanda har en ganska lång bakgrund ändå med träning, och du har tävlat i styrkelyft, du kör redan mycket tuffa pass. Vi kör ju mycket tillsammans och ja, det är ändå, du är van att träna helt enkelt. Det som kommer vara skillnaden är att du har inte följt något program tidigare. Ja, exakt. Så nu ska hon alltså följa ett program i 8 veckor som hon inte har gjort. Och vi ska utvärdera, ja, vad som kan hända på de här 8 veckorna, och ni ska få haka på. Så vi tänker oss att det ska komma ett YouTube-klipp i veckan varje onsdag. Vart ni ska få följa med på lite olika delar, bland annat träningen men också kosten, dina tankar, vad du tycker är bra och dåligt också, om det kommer några sådana saker. Jag kan ju säga att jag har en ganska lång bakgrund där jag egentligen har varit överviktig större delen av mitt liv. Och gick ner 25 kilo när jag gick i gymnasiet. Efter det började jag träna, och sen, ja, som Anna sa, så har jag hållit på med lite styrkelyft och dietat själv, gått mycket liksom upp och ner i vikt. Och nu är första gången jag tar hjälp, ska följa någon annans schema, både träningsmässigt och kostmässigt. Det jag ser mest fram emot är att inte fokusera på att jag egentligen ska bli smal och gå ner i vikt, utan nu handlar det verkligen om att jag ska bli stark och äta för att kunna liksom träna optimalt. Ja, precis. Ni som följer mig sedan tidigare på både YouTube och Instagram vet att jag, när det kommer till kost så fokuserar jag väldigt mycket på prestation, eller när det kommer till träning också, så fokuserar jag väldigt mycket på prestation, och det är den här känslan att få känna sig stark. Du behöver liksom äta för att prestera, men du behöver också äta för att kunna återhämta dig och bygga upp kroppen. Så det som är i Amandas fall kommer ju vara mycket prestation på träning. Det kommer handla om att kunna bli starkare, kunna bli uthålligare, och samtidigt då få resultat fysiskt. Men då, för att klara av alla de här bitarna, så måste vi lägga in en kost som faktiskt funkar väldigt bra till träningen. Och det är både för att orka träna men för att återhämta sig maximalt. Ja, ja, ni kommer få följa med på en 8 veckors förvandling. Vi kommer se vad som är möjligt att göra på 8 veckor bara genom att träna hårt och äta bra mat. Som vi sa tidigare så har jag har ju tränat mycket tidigare. Jag har ätit bra mat, men nu ska vi verkligen optimera både träningen och kosten. Och jag tycker att det ska bli jätteroligt att se. Jag tycker att det ska bli jätteroligt att se vad som kan hända med mig på 8 veckor där jag följer någonting strikt. Och det som jag sa till Amanda, för det var ju Amanda som först kom med idén, och bara, ska du inte testa att jag följer ditt upplägg? Och min första reaktion var, du är i ditt livs bästa form, vad ska jag göra? Så till det vill jag även säga att Amanda är i superbra form redan, och hon har tränat hårt som sagt, och har ätit bra. Men ändå kanske inte av den kombon exakt som vi lägger upp nu. Så även om hon har ett bra utgångsläge så tror jag att det kan hända mycket på 8 veckor. Och det är det vi vill visa till er. Vad kan hända med hård träning och bra kost på 8 veckor? Vi behöver kanske inte surra så mycket mer om det. Jag tänkte att ni ska få höra lite snabbt om upplägget som Amanda kommer få. Och för alla er som hade velat haka på och köra samma 8 veckor som Amanda gör, så finns det både min X-form första edition och mitt kostupplägg finns i min webbshop. Så jag kommer lägga en länk här nere så ni kan klicka på den om ni vill köpa hem
uppläggen och köra exakt samma sak som Amanda gör. Så du kanske får med dig någon. Ja, det är jättekul. Ja. Då tänker vi då första X-formen. Jag börjar med att skriva en hel del text. Vart jag skriver helt enkelt om mina tankar kring träning och varför jag tränar som jag gör. Varför jag delar upp muskelgrupperna som jag gör och varför jag väljer de reps- och setantalen som jag gör. Jag skriver också en del om prestation, för det här tycker jag är liksom ett extremt viktigt ämne när det kommer till träning, och det är just prestationen. Och det kommer vi fokusera väldigt mycket på. Så ni kommer få se några klipp vars jag coachar Amanda genom hennes pass. Och det tror jag kommer vara kul. Ni kommer se mig spy, gråta, krypa. Nej. Ja, vi får se. Kanske. Sen då kommer vi till träningsupplägget. Det är alltså 8 veckor. För er som är osäkra på alla övningar och sånt som finns, så är det videolänkar till varje övning. Så även om du är en nybörjare så kan du alltid haka på upplägget och ändå liksom klicka in dig på YouTube och kika. Men vad var det där för övning egentligen? Jag förstår inte. Och då syns det exakt hur du ska göra och du kan gå till gymmet och bara köra. Sen får ju ofta frågan om det här upplägget går att köra på andra gym än gymmet, eftersom vi har så mycket speciella maskiner. Och ja, det är inte upplagt efter våra maskiner, utan det är upplagt efter att det ska funka på vilket gym som helst. Så alla kan haka på som har tillgång till ett gym. Jag tror att vi ska sätta igång. Vi ska väga Amanda och vi ska mäta. Och det här är inte för att vikten spelar någon roll. Det är egentligen skitsamma. Men det här är för att visa åt er vad som är skillnaden efter 8 veckor. Och då både viktmässigt men även måttmässigt. Och min tanke är att vikten kanske inte ens kommer röra på sig så jättemycket. Men skillnaden kommer vara hur du ser ut. Och hur jag mår. Ja, hur du mår framförallt. Och vad du har presterat. Mm. Ja. Så vi sätter igång med det. Och sen ska ni få lite sneaks på vad som komma skall. Och då hoppas jag att ni hakar på de här 8 veckorna helt enkelt. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar något klipp när de kommer ut. Men varje onsdag. Yes. Okej hörni, PS. Följ Amanda Sandström på Instagram för att se mer av hennes tankar om de här 8 veckorna. Tja då! Hur kändes det? Det känns bra.